Hej bloggen. Just nu gör jag inte så mycket. Sitter i datorn, har lite bloggar och så. Har varit och ätit på en restaurang med kompisar och de närmare var inte ens färdig så att det så, nej, det var inte så gott. Ja, vad ska jag säga? Här är dagens outfit. Ett linne från H&M och ett par typ ballongbyxor tror jag det heter. Sen bara ett vitt linne under också. Ja. Det är vad man ska säga. Imorgon om det är fint väder kanske jag ska bada och prata mat igen. Älskar det. Härligt och i alla fall. Men det kanske blir dåligt väder så då vet jag inte. Ja. Puss puss.